Då har jag bjudit in en person som många tycker väldigt mycket om i Hammarby-laget i fotboll alltså. Men ni ska få först ni andra en presentation av den här personen, nämligen dess tränare. Den 6 november 2013 presenteras Kurt Arne Nanne René Bergstrand som Hammarbys nya tränare och fotbollssverige utbrister i ett unisont åfan. Bergstrand är en närmast mytomspunnen coach, filosofisk och djupsinnig, men hård mot de hårda och ingen främling för framgång. Ja, jag har blivit tilldelad en gata här som tack för att vi har tagit SM-guld från kommunen. Och det är givetvis oerhört stort och tacksamt att få en sån gåva. Bergstrands 13-årig Kalmar FF kröntes säsongen 08 med föreningens första SM-guld någonsin. Nanne Bergstrand är ett taktiskt och rutinerat geni. Utmärkelsen årets tränare var en logisk uppföljning. Och Bergstrand har fler intressanta punkter på sitt CV. Han tog Helsingborg till Champions League 2001. Och Kalmar har han två gånger lyft från Superettan till Allsvenskan. Två gånger har han gjort resan. Och den här gången är målet att ta Hammarby med på färden. Ja, välkommen hit, Nanne Bergstrand. Tack för det. Det var en ganska snygg presentation. Ja, det tycker jag. Ja, man måste känna lite stolt när du läser alla lovord. Ja. Och min kompis Lasse Anrell, som ju man har fått leva med detta Bajen hela tiden så länge jag har känt dig. Ja, och du jag älskar ju Bajen. Ja, och jag retar dig för att dina barn är ju djurgårdare och mina hammarbyare. Så att, ja, jag älskar Hammarby. Ja. Mer än det mesta skulle jag nog säga i livet. Ja, det är intressant. Innan vi går in på den kärleken. Ska man älska ett lag så mycket när man är tränare? Det kanske är bra att ha lite distans. Lasse skulle förmodligen inte passa. Ja, men man måste nog ta del av kulturen som är i den klubb man är och förstå den. Och försöka förstå den. Ja. Och då blir ju det här engagemanget kring Hammarby och supportarna viktigt att förstå. Älskar du Hammarby över allt annat typ, i ditt liv? Jag tar med alla klubbar jag har varit som en bit i mitt hjärta. Så den dagen jag lämnar Hammarby så kommer det också finna i mitt hjärta. Finns plats. Du, det är ju en intressant titel på boken som handlar om dig som du har skrivit tillsammans med Benny Haag. Mm. Positiva minnen brukar man tänka tillbaka i tiden av framtiden. Mm. Vad betyder det? Ja, det betyder egentligen att hjärnan kan ju inte skilja på en tänkt händelse och verklig händelse. Så att visualisering som är att man ser framtiden i bilder är ju en väldigt stark kraft hos människor. Det används ju inte minst bland individuella idrottare, men det är inte så vanligt i fotbollens värld att man använder. Och det är en målbild man använder som tränare. Ja. Så på det viset, så att eftersom inte hjärnan kan skilja på tänkt händelse och verklig händelse, så kan man ju träna massor av gånger och du får framförallt bilder av vad du själv vill ha. Och framförallt om du gör dem i avslappnat tillstånd så att det inte är den här realitetstestningen, den här kritiska rösten vi har inom oss. För då överröstar den? Ja, då kan den överröstas. Ja, det här går aldrig ungefär. Så. Är det då hemligheten är att man ska vara lugn när man gör de där bilderna? När man gör det, för då, Nästan lite meditation. Ja, kan man säga. Så i det tillståndet man är precis innan man somnar eller lyssnar på sin favoritmusik, om den nu är en lugn musik, så är det ett väldigt bra tillstånd. Och då manar man fram att man sätter den i krysset? Man på och så framförallt skapar du en bilda framtiden och igen, vad det blir av detta är ju framtidstro. Mm. Och när vi börjar titta på framtidstro oavsett om det är fotbollslag, politiskt parti eller ett helt land så är det ju en fantastisk kraft att ha med sig. Mm. De dagarna vi försöker stiga upp från sängen och inte har framtidstro då har vi inte mycket energi i kroppen heller. Så det här är en stor fråga man skulle kunna prata mycket om. Jag tänker på alla unga människor som inte riktigt tror idag på framtiden. Att man kan påverka så det går att översätta till mycket. Det tänkte jag när jag läste din bok. Vad betyder Nanne för Hammarby då? Jag tror att han betyder oerhört mycket. Alltså att vara tränare för storstadsklubbar, eller Stockholmsklubbarna, är bland det svåraste som finns. Har du inte en tydlig målbild som du själv tror på och börja bli vindflöjel och lyssna på den och den, lyssna på den och den. För alla har ju synpunkter. Mm. Och en del har väldigt hårdföra synpunkter. Fans kan ju vara elaka. Supportrar kan vara riktigt grisiga. Om du börjar ta hänsyn till dem och till säkert också styrelsemedlemmar och journalister. Mm. Vad journalistpacket kräver. Då, sådana som du. Sådana som jag. Då är du, alltså, jag menar, Nannes kollegor här i Stockholm har båda fått sparken i år. AIK och Djurgården. Du måste ha en väldigt tydlig linje och tro på vad du gör. För annars är du rökt. Mm. Ja. Generellt sett har ju en tränare i Stockholmsklubban kortare livslängd
än ute i resten av landet, så kan man säga. Men du verkar alltså väldigt lugn när man träffar dig så här. Är du så här? Eller? Ja, det är väl det jag försöker lära ut också i den här med att vi lever ju i en individualistisk samhälle. Och det är klart att det präglar ju de spelarna som är inne och spelar fotboll idag. Och då, en del av det är ju att man besöker väldigt mycket bekräftelse, man vill ha feedback och här. Men baksidan på allt detta, för allt har ju två sidor, är ju att du blir ju lite mentalt svagare när du hela tiden söker sanningen utanför dig själv istället för att börja fundera på att styra dina egna tankar. Mm. För det är det sitter. Men jag tänker på, du har också, vi har ju Zlatan förstås, men andra också som är väldigt sådär individualister. Det har ju blivit mycket så i sport överhuvudtaget. Ja. Och man hyllas och det blir ju mer och mer vad ska man säga, inriktning på individen. Ja. Och du ska få ihop det här till ett kollektiv, för det är då man vinner en match. Mm. Och det handlar väldigt mycket om medvetengöra spelarna om vad är det som ger framgång egentligen. Mm. Alltså det här samarbetet. För börjar vi titta rent vetenskapligt på det, vilket som ger bäst resultat när man ska i idrottens värld, mellan konkurrens eller samarbete. För när man hör intervjuer med spelare i lag som har framgång, så intervjuar man ju ofta de som är inne i startelvan. Mm. Och då frågar man, varför går det så bra? Jo, vi har så bra konkurrens. Men frågar man då han som är nummer 16, då får du aldrig det svaret, utan då är det något annat svar. Och allt vetenskapligt visar ju att samarbete är ju överlägset konkurrens i de här fallet. Men vi fastnar, eftersom många gånger frågorna från journalisterna är ju åt det hållet, för man vill ha hjältar och syndabockar. Precis, för hjältar är ju någonting som sportjournalister håller på med hela tiden. Ja, och alltså det finns ju en fortsättning på det du säger, att när det går dåligt för ett lag, då intervjuar man också, alltså sådana som jag, då intervjuar man också de här spelarna som inte får spela. Och då börjar de plötsligt prata lite mer och säga att ja, folk är jävligt missnöjda med tränaren. Folk tycker att Nanna har tappat greppet. Är det inte dags att byta ut honom? Ja, och det fanns ju, alltså Hammarby har ju inte, det har inte varit en sån här enkel sak. Det fanns i somras en period när det gick dåligt. Och de andra Stockholmsklubbarna höll på att sparka sina tränare. Och det fanns ett krav på att Nanna skulle få sparken också. Mm. Från supportrar bland annat. Men då var det någon som intervjuade dig när det verkligen började blåsa. Och jag kommer ihåg att du just sa då att för en klubb av Hammarbys typ, för en Stockholmsklubb, när det är svajigt, då är det väldigt bra, tror jag, att ha en erfaren tränare, sa du. Ja. Och med facit i hand var det ju precis så det var. Kan vi titta på lite facit då, i alla fall i måndags? Äntligen! Då får Lasse njuta, och du också, Nanne. Oh. Så här såg det nämligen ut. När Hammarby mötte Djurgården hos mig var det väldigt besvikelse. Men det var ju faktiskt så att Hammarby hamnade först i ett underläge 0-2 och lyckades vända matchen. Och vann med 4-2. Eller hur? Ska vi kolla här. Och då var det ändå så att det talades väldigt mycket om en... Titta här nu bara. Titta här nu då bara. Innan du ställer frågan. Efter det där målet så reste sig folk upp och ramlade ner. Jag har alltså mitt högra knä nästan gipsat. Jag kan knappt gå idag för att jag är skadad av den här lyckan. Ja. Och det var ju också en matchhjälte, för det var ju så det hette. Ja. Vem var det då? Romelu, brasilianare. Ja, som inte har spelat speciellt många matcher. Och faktum var att han skulle varit på bänken i denna matchen, så blev vår mittfältare Filip Haglund sjuk, och så vi kan komma in istället och göra det. Så det är små marginaler i fotboll. Men det är klart att det är ju väldigt intressant. Han gör 3 mål. Ja. Så att individen i det här fallet har ju också en stor betydelse. Ja, det har det. Men det är pusslet då som blir intressant. Ja. Alltså, så det är inte bara själva individen, det är pusslet i helheten som blir intressant. Ja. Och redan i Kalmar sysslade vi med att plocka in brasilianska spelare, eftersom det fanns en individuell skicklighet som inte får fram. Ja, de är mycket för det. Ja, och den här spelaren har haft en lång transportsträcka innan han har lyckats. Men nu har han avgjort 2 matcher för oss här i sträck. Mm. Och Lasse skadade sig på kuppen av lycka. Ja, alltså jag... Var det värt? Alla där uppe föll. För det här var ju liksom en episk match. Du vet, man ligger under och det är mot huvudfienden, Djurgården. Folk är verkligen på väg och folk mår asdåligt. Och så vänder det. Och så på det här sättet också.
Och folk hela, alltså när 25 000 människor står och sjunger Always look on the bright side of life från Monty Python, du vet korsscenen när Jesus är korsfäst, står de och sjunger till de här stackars djurgårdarna som just som har förlorat liksom hela sin livstro på några minuter. Ja, hemma hos oss var det stor sorg kan jag säga. Vi är djurgårdare. Så det är nästan som man tycker att kanske att Djurgården borde läggas ner efter den här matchen. Nej du. Så illa var det. Så illa var det inte kan jag säga. Ja, nästan. Så illa har det varit ibland för Hammarby också. Det är det som är så häftigt med fotboll, att det finns en ny chans varje match. Ja, vi Hammarby har varit ner i 5 år i Superettan och vänt ju. Och de åren har ju satt sina spår givet. Men efter det har det varit 11 derby, vilket är fantastiskt mycket på 2 säsonger. Och då har vi vunnit 7 av dem och så bara förlorat 2 av dem. Så men du, hur mycket ligger du bakom segern i en sån här match? Hur mycket är... Du plockade ut honom. Ja. Och gav honom en möjlighet, det kan man ju säga. Men hur mycket mer jag tror är det? Att det, ja, det är mer att försöka få ner anspänningen på spelarna. Alltså, är det det som är ja, jobbat, ja, just i en derbymatch, för det är så uppskruvat runt omkring. Så, huvudfienden ja, Djurgården. Och om man själv uppskruvar så kan du inte göra lika bra prestation. Du behöver handla i det här mellanläget, så det är där du är som bäst för prestationsmässigt. Mm. Och det är väl det vi har varit bra på, tycker jag. Och sen gäller det att hålla humöret uppe i hela laget, så att det inte bara de som ja, precis tillfälligt har lyckats. Det är det absolut svåraste. Är det det svåraste? Och att se och bekräfta alla spelare i en trupp, för det är ju 25 spelare. Ja. Ja, vi måste använda alla ledare till det, så det är inte en ledare som kan göra det. Utan det måste vara som... svårare nu än för 10-20 år sedan. Ja, det är det, eftersom individualismen är där och man tålamodet är mycket kortare. Det finns agenter inne som har synpunkter. Här har jag kanelbullar. Ja. Mm. Och det där får jag leva med resten av mitt liv, sa du. Berätta, vad hänger ihop med dig och kanelbullar? Vad ja, det har varit i intervjuer så har jag alltid beställt en kanelbulle. Och sen var det någon presskonferens där de lyckas filma där att de tog in kanelbullar och att jag, mitt ansiktsuttryck gick direkt upp där. Men det, jag ser det som en av Guds gåvor. Och, men du tar då? För att kunna äta då, de här tar en utan att gå upp för mycket i vikt så gäller det att dra ner på potatis och ris och annat. Nej, i potatis är ju omvärderat. Ja, det får du göra. Men alltså, jag tar mindre av den varan. Och så, för att kunna få äta kanelbullar. Ja. Ta en ordentlig tugga nu och njut. Men det som jag undrar när man läser det här, dina tankar, positiva minnen av framtiden, att måna fram målbilder, det måste man kunna använda för precis vad som helst. Överallt i samhället. I skolan, med någon som har tappat sugen eller i arbetslivet. Ja, för att, och det är, jag tycker det är så viktigt att lära sig hur vi människor fungerar. Mm. Vi pratar inte så mycket om den apparaten som styr hela maskinen, så att säga. Så här finns mycket att göra. Du är äldst i en jättestor syskon. Nu är jag i fotbollsvärlden och det är för jag gillar ju strategispelet fotboll så mycket. Men jag ger personlig utveckling och hjälpa människor. Det är ju också en mission hos mig. Vad kan man lära alltså, tycker du? Du som håller på med sport så himla länge, av det här med laganda, motivation, målbilder och det här som vi inte är så bra på utanför sportvärlden. Alltså man kan lära sig väldigt mycket, tycker jag. Målbilder, det har särskilt friidrottarna som jag skrev väldigt mycket om när jag var sportkrönikör. För de var målbilder A och O. Att tro, Stefan Holm till exempel, OS i Aten, att tro att man kan vinna. Går in i en OS-final och inte tror att du kan vinna, då är du liksom mil från att vara i närheten av det. Men alla lag, det finns verkligen en sak som är gemensam för alla lag som vinner mästerskap, om de nu inte är, om man inte sätter ihop 100, även om du sätter ihop 100, alltså världens 11 bästa spelare, om du sätter ihop dem i ett lag så vinner de ändå inte, för att om du inte får dem att fungera som ett lag där alla hjälper varandra, då är det laget chanslöst, därför att och det finns 1000 exempel på det. Sämre lag kan slå bättre lag om man hjälper varandra. Det där behöver man påminna om i en tid där vi fokuserar så mycket på individen. Ja. Att man inte förstår att kraften ligger att det är många. Det intressanta är vad det som kommer efter den här individualismen. Mm. För det kommer ju komma någon motkraft någonstans. Mm. Om det är under vår livstid, det vet vi inte. Men det kommer ju komma något annat och det ska bli väldigt intressant. Ja, för det. Spännande. Ja. Ja, positiva minnen av framtiden. Kanelbullar och målbilder. Ja, det är ditt bästa recept. Tack för att ni båda kom hit. Tack. Och sen får vi se vad Djurgården gör nästa gång. Jag tror vi lägger ner dem. Nej.